Vingelvarningen har en egen kamera som varnar föraren om en heldragen eller sträckad linje oavsiktligt korsas på vägbanan utan användning av körriktningsvisare. Föraren varnas via ljud och en bild på instrumentpanelen som symboliseras av väglinjer som ändrar färg till röd för berörd sida. Systemet aktiveras när hastigheten överstiger 70 km i timmen och om linjer upptäcks. Vingelvarningen aktiveras från multifunktionsdisplayen.